Ja, välkomna till ännu en turistnöt. Idag ska vi komma fram till en svensk kung som är ett namn åt en känd gata i Oslo centrum. Och nu befinner vi oss på gatans allra högsta punkt, mera känd som Negertorget. Och här är fullständigt kokade av artister och gatuförsäljare. Det är definitivt ställt man ska gå till om man är på jakt efter såna här gasballonger. Eller varför inte sån här liten sån, flöjt som man stoppar i munnen för att låta som en fågel? Och souvenirbutiker, ja, det finns precis överallt. Ja, här inne kan man ju välja och vraka bland typiskt norska souvenirer. Den ökande kriminaliteten har tydligen lett till att såna här handjärn har blivit väldigt, väldigt populära souvenirer. Och här har vi en typisk norsk sån här budeja. Den här kan man alltså... Men framförallt så är den här gatan mest känd som Norges allra främsta paradgata. På 17 maj ja, går tusentals barn omkring med flaggor i händerna, sjunger och... Idag befinner jag mig på en av världens mest kända idrottsanläggningar. Och kanske också Norges allra främsta turistattraktioner. Backrekordet ligger på hela 136 meter. Vad säger du? Jag kan inte stå så här. Ja. Men 1892, ja då låg backrekordet bara på 21,5 centimeter. Nej, inte centimeter, meter menar jag. Tänkte jag på 21,5 centimeter. Det, är just... det kan bli väldigt kallt här uppe. Och man skulle kunna tro att skidhopparna, precis som dykarna, brukar kissa i dräkten för att hålla värmen. Men det gör de tydligen inte alls. Ja, och trappan hit upp, den är på hela 263 trappsteg. Det är väldigt högt här nu. Nu gjorde jag som dykaren, jag har kissat. Det blir varmt i det. Här längst ut på den här plankan sitter alltså skidhopparna precis före starten. Och längst där nere i backen där man har kommit upp i hela 92 km i timman. Jag känner mig lite osäker nu. Jag vill gå tillbaka upp igen för... Gillar